All right, what's up allihopa? Välkommen till en helt ny video. Ja, precis. Idag så ska vi köra drifting. Och jag är... Jag ska köra skiten och Kalle på drifting. Är väl den rätta termen? Och det vi ska göra då helt enkelt är att vi ska bygga en bil. Som vanligt, vi bygger alltid våra bilar innan. Och när vi har byggt bilen så ska vi köra drifting och så ska vi se vem som får bäst poäng i en driftzone helt enkelt. Exakt, och driftzones det är så här förbestämda rutter som är gjort av spelet. Det är en liten asfalterad sträcka som vi ska köra så man får en viss poäng och den som får mest poäng vinner. Vi kommer att köra 3 runs och sen den som får bästa sammanlagda av de runsen då. Ja, precis. Man har 3 runs på sig och till en bra totalpoäng. Och vi ska välja en bil från Autoshow och då kommer det bli att man bara väljer en bil som man inte har. Man får bara ställa in den en gång. Så man får inte... Precis, man får inte gå tillbaka och ändra på någonting. Exakt. Så man får bara ställa in den en gång och sen ska... Jag vet faktiskt precis vilken bil jag ska ha. Aha. Jag vet faktiskt, alltså... Varför vet du det? För att jag har alltid velat ha den här bilen. Och det spelar nästan ingen roll vad vi hade kört, så hade jag valt den här bilen. För att den här bilen är fucking king. Okej, ska vi se. En bil som du alltid velat ha. Det är lite spännande. Det är nästan lite intressant att se vad man kan göra med en sån här. Ska jag ha. Eller den här. Det blir en sån här. Den här blir det. Den här kommer ju gå, det kommer ju gå till helvete med den här, men... Den är cool. Ska vi ha en schysst livery också? Jäkligt viktigt. Ja, den där liveryn, den är inte exakt. Utan sin livery. Vi köper den här är ju, den går alltid hem. Lite rostig sådär. Rostig och fin. Jag gör så här, jag köttar på ganska bra med effekt. Faktiskt. För man vill ha grepp också. Det vill man ju ha. Precis, ja för sig, det går inte att ha så mycket effekt. Men det går ändå att... Den här jäkeln ska jag köra, tror jag. Kör en schyssta sniglar på den här jäkeln. Ja, men det gjorde jag också. Körde ganska schyssta sniglar. Så där, så kör vi. Det där har varit lite bra. Så där kör vi. Ja, jag är klar. Redan? Satan, det har varit ganska dyrt. Men jag är klar med att köpa, i alla fall. Nu ska vi se. Det här ska bli ett sånt jäkelt kassaskåp. Install setup. Det var dyrt som fan. Kostar det? 96 papp. Ja, det var dyrare. 100 papp. Jag är klar. Jag går ut i världen. Men fy fan. Det är jävligt modigt av det. Jag ska lägga min första drift här. Ja, den släpper. Gör den. Okej. Okay. Så jag kan ju inte så mycket om att ställa in. Utan jag går lite på måfå nu. Och jag är klar. Det här kommer gå till helvete, känner jag. Va fan, har den sån där? Aha. Ah, ja, okej. Okay. Hur mycket kunde du lätta den där då? Typ 300 kilo. Ja, den här kunde man lätta typ 150 kilo. Men nej, jag glömde ändra färg på fällarna. Fan vad fult. Färgarna är typ bruna. Mustang-scoopet och... Ser men hör du min motor? Oh, ja, vänta, du, jag har inte kollat vad det är för bil. Jaha, du kör... Fast and Furious. Ja, Fast and Furious-tema. Paul Walker. Men hör du min motor? Ja. Alltså... Vad tror du som en V10? Gör det ju verkligen inte. Jag tycker V10-ljuden i Force överlag är jävligt dåliga. Ah, jag skulle vilja veta vart den här motorn kommer ifrån. Ja. Ja, men nu är vi här i alla fall. Ja, och då är tanken att vi ska köra den här driftzonen här framför oss. Vi kör den... Det är tre gånger åt varje håll. Nej, inte tre gånger åt varje håll. Vi kör väl... Två gånger åt varje håll blir det. Ja. All right, ska jag börja? Du får börja om du vill. Det är inga problem för mig. All right, jag kan inte se nu vad du gör, men
Får hoppas att du att det blir fett. Det är ingen fara. Det blir jävligt ofett där. Är det, mm. det vart jävligt ofett vart det. Jag hade alldeles för hög växel. Och vad vart det? Nej, jag är inte ens klar. Jag är inte ens klar. Nej, det vart katastrof vart det. 59 vart det. 59? All right, så kör jag då. 59 vart det. Det var ju inte överdrivet bra. Var det inte? Nej. Men det var första. Åh, nej, det jag var snurrar. Nej, men det är till min tröst så och vet jag att det inte gick så vet jag att det inte gick så jävla bra för dig heller. Mm. Men jag kunde inte ens kasta upp den på den växeln jag började med. Ja, det här blir inget bra heller, men jag fick ju mer än dig. 81 fick jag. Vad fick du? 81. Damn. Kör! Go! Du har lite på spel här nu när du ligger lite efter. Oj, vet du jag kom på? Här är det. Det var inget, vänta. Stäng av radioljudet i ingame. Ja, det har jag gjort. Mm, bra. 102. 102? Jajamän. Oj då, börjar inte så jävla vast. Vad fick jag först? 5... 49. Nej. Det här gick ju inte alls bra. Vad fick du? 78. Vad ligger du på? 153. Ja, jag är på 159 så att... Okej, okay. Ja. Ja, okej. Okay. Jag men, kör. Kör. Det börjar fan... Det här är tajt alltså, men... Ja. Fick du en liten love tap? En liten love tap, ja. Går det inga bra för dig åt det här hållet, eller? Ah. Man ska inte säga att det går superbra. Det är svårt för de här långa kurvorna. Nej. Vad blev det då? Nej, jag är inte klar än, men 77. 77? Ja. Okej. Okay. Jag kör nu då. Och så kommer det en jäkla massa bilar i vägen. Nej, det är så bra. Nej, det var inte det. 86. Ja, men då är det ju fortfarande. Är det här sista eller? Ja, det här är det sista. Det här är sista. Så du måste få jättebra, jag måste få jättedåligt. Om du ska vinna. Okej. Okay. Det här är spännande. Det här är avgörande som tusan. Ja. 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 Alltså jag vill inte ens veta det. Nej, men kuka, jag snurrar. Nej, du snurrar. Ja. Schysst. Nej, jag snurrar igen. Alltså. Nej, men. Nej, det här går så dåligt. Det här går så dåligt. Jag försöker få. Skulle du byggt en bra bil? Ja. Ja, det går inte Vad blev det då? Nej, jag är inte klar. Fan! Det är en driftzone på 300 meter. Vänta, 86 tror jag det stod nu. 86? Ja. Okej. Okay. Ja, jag snurrar direkt första kurvan.
Han fick 87. Ingen var bra, men han var ju konsistent i alla fall. Jag fick typ 80 på alla. Oh, ja, det var ju ingen jävla match. Nej, det var ingen match. Nej, du. Nej, okej. Det var ju ändå. Vad hade du för totalpoäng? Jag hade 332 000. Ja, jag hade 310. 316 hade jag. Så det var 15 000 ifrån. Hade inte jag snurrat där på sista så hade jag sparat skiten ur det. Nej, jo. Inte en chans. Det är visst så. Vad nej, står det nu i challenge totalt? Det står 2-2, eller? Ja. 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 Precis. Så att, jag sa ju det sist liksom, att det är den sista challengen du vinner. Ja, det är, så är det absolut inte. Så är det verkligen. Jag ska försöka ta en bra poäng på den här. Ja, jag tänkte också försöka ta en bra poäng. Idiot! Volvo-guden bara kommer och bara rakt i vägen. Ja, men det är den jävla luffaren där. Nu ska vi se om jag kan köra. Försöka köra en bra tid. Aha. Nej. Skämtar eller? Förstör det där. Du... Ja, det har varit ingen bra alls. Det har varit min sämsta repa hittills. Nu ska se om jag kan lyckas. Den är liksom... Bilen är bra. Den är lite stissig alltså. Ja, lite som den här. Alltså, den här är ju också... Det är ingen dålig bil liksom. Det är ingen Skyline. Nej. Den är lite svår att kontrollera ibland då. Den här. Men den, alltså, den är jättevänlig i... Alltså ganska långsamma hastigheter, men... Så fort man kommer upp i vinkel så blir det helt omöjligt. En jävla A-klass i vägen. Ja, men fan vad fint. Men vad fan, jag tänker... vågar du... Vi touchade varandra där, va? Ja, vi touchade varandra ganska hårt. Sjukt. Ganska hårt? Ja, det var jävligt hårt. Min rubbades inte ens. Ja, min... Verkligen. Ja, vad tänkte du? Nej, jag tänkte, ska vi köra lite... Prova lite rondellhäng? Ja, det kan vi göra. Tror du att du kan hålla en rondell med den? Ja, det här blir inga problem. Jag håller bara trean hela rondellen. All right, men då vi sticker till rondellen då. Och så provar vi att köra... Lite rondell tandem, se om det går. Nu är jag här. Kom igen, räta ut mig. Fan, jag var precis på ingång där. Okej, kasta upp honom. Nu är jag klar. Jävla V10. Hör du den? Ja, oj. Han låter på. Ja, jag ligger ganska bra. Jag ligger ganska... Håller samma tempo, men jag är inte jättenära. Åh nej, det har varit lite överrotation. Okej, men jag kommer in bakom dig då. Nu är jag klar, nu ska jag... Okej. Om du håller den... Så länge du håller den så kommer jag krypa in där. Ja, men det är bilen. Vänta, jag måste hålla den här. Så. Vi har typ samma maxfart rondell, är det det? Där. Oh. Åh. Åh. Uff. Dodge jävlar. Åh. Här kommer två bilar, två G-klasser eller vad fan det var. Shit. Fan, det där gick ju bra. Ja, det var ju fett. Ja. Fan. Okej, kör, kasta upp den här. Ja, jag kastar upp den. Vänta.
kan jag inte ens bara komma in där. Nu ska vi se. Boom. Ja, men kommer in här. Okej, in här. Oh. Ja, precis. Det var väl allt. Jag har krossat Kalle i drifting och krossat vi har kört, och krossat. Det var 15 poäng. Det är inte en kross med 15 poäng. Jo, det är det verkligen. I alla fall så vi fick lite schyssta tandems också. Ja. Jag tycker att det borde finnas fler såna här drifting events. Det finns ju bara de här jävla driftbanorna som finns liksom. Mm-hmm. Men det är väl lite som alltså, i verkligheten också. Det är ja, jag vet då. De gillar väl inte att de kör drifting på gatan. Nej. Men det är... Ja, men jag håller med. Det borde finnas något sådant spikat event liksom. Ja. Och inte bara de här som man... åker ute på gatan liksom. Exakt. Ja, men kom och lägg det här bredvid mig som ett avslut här. Ja, ja, jag ska bara komma här på... Om du trycker lite ibland kanske. Kommer jag in här lite närmare. Lite sådär... Ja, vad fan hände med han? What the fuck? Han kom flygandes. Ja. Jag kastar in mig här då. Ja, kom igen. Där ja. Där är någonting. Krycka, nej, nej. Ja, skitsamma. Ja, tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att komma med lite schyssta tips på vad ni vill se oss göra. Glöm inte att gilla videon. Glöm inte att prenumerera. Precis. Och glöm inte att fortsätta supporta om ni tycker att det här är kul att vi ska fortsätta med att göra de här videorna. Jag tycker de är skitroliga att göra i alla fall. Och jag hoppas ni också tycker att de är roliga att titta på. Yes. Så hörs vi. Precis, vi hörs i nästa video helt enkelt. Video. Yeah. Peace. Peace.